Aber nicht dann, das kann ich noch nicht mehr. Så dum var det inte den förut. När det är stocket har den gärna säkert. En man kan. Götalandsvägen va? Götalandsvägen 218. Väldigt stor hiss. Väldigt lång också. Stor hospital science. Mm. För fokus. Fanns det våningsvisare? Nej. Se vad en big tank får man också. Oh ja. Typiska D-verk. Fint ljud. Här. Jag tryckte på alla, bara för att. Och nu går man ner snart. Ja, jag går och lyssnar på maskinrummet nu då.
Ja. De kommer hitåt också.